Okej, ska vi se. Jag gör så, jag hoppar tillbaka till stycket innan. Det är så 6 för 0, så det är 094. 395, 804, 345, 379, 97. 822, 805, 903. 959, 599. 274, 369, 37, 937, 786, 649, 409. 640, 487, 778, 487, 483, 364, 326, 840, 262, 829, 324, 062, 600, 819, 080, nej, jo precis, och så 818, och sen 043, 909, och sen, hur ser det? 145, 561, 519, 368, 60, 450, 891, 42, 296, 452, 199, 877, 988, som 4934, 747, 772, 932, 79, 726, 602, 765, 840, 166, sen ska se. Har vi 789. Och sen är 03 649 040874 114212 686 196 986 20442 696 528 298 108 704 547 986 155 954 533 802 sen 10115 564 697 997 678 573 892 088 624 359 932 677 768 945 406 040 821 883 822 790 983 362 76 724490 676 117 849 826 437 703 300 208 184 459 000 971 723 520 433 199 470 824 209 877 151 444 975 1017 055 643 029 542 821 819 670 009 och sen 202 515 65 844 74 205 93 nej där, alltså 93 så 95 nej, det ska vara 9 34 och sen 658 148 och sen 134 902 693 115 7 093 872 260 alltså 026 458 60 561 325 605 792 560 927 322 265 579 346 280 805 683 443 921 373 688 405 60 434 307 396 574 061 087 779 370 141 424 615 493 070 741 360 805 442 100 295 600 095 663 558 977 899 267 ska vi se. Det är som 630517 718 781 943 706 761 498 217 5641 865 901 161 608 604 086 353 915 103 392 03 och sen 168 057 690 341 725 964 536 923 508 064 174 465 623
515-239-290, 504-094-799, 531 ska jag säga, och sen 840-748-621, 512-105-618-338-545, 661-766-526-063, 937-136-588-025-216, 662-235-761-322 ska det vara, så 089-427, 083-726-649-660, 732-520-107-779-479-32, 602-227-633-024-138-051, 649-071-745-659-648, 09 1 9 6 9 6 0 4 8 0 9 9 4 6 0 6 8 1 409 0 7 äh, 6 9 1 6 0 4 8 0 9 9 4 6 0 6 8 1 409 0 7 äh, 409 0 4 0 3 äh, 7 8 1 9 7 3 2 3 6 äh, 6 9 1 9 4 5 2 3 5 8 0 3 1 5 3 0 1 9 4 5 2 3 5 8 0 3 1 5 2 3 5 8 0 3 1 5 2 3 5 8 0 3 1 5 2 3 5 8 0 3 1 5 2 3 5 8 0 3 1 5 2 3 5 8 0 3 1 5 2 3 5 8 0 3 1 5 2 3 5 8 0 3 1 5 2 3 5 8 0 3 1 5 2 3 5 8 0 3 1 5 2 3 5 8 0 3 1 5 2 3 5 8 0 3 1 5 2 3 5 8 0 3 1 5 2 3
ska vi se. Fyra, fem, tre, fem, fyra, ett, åtta, tre, sju, ett, två, nio, tre, sex, åtta, sex, fem, åtta, fyra, tre, noll, fem, fem, tre, åtta, fyra, två, sju, ett, sju, sex, två, åtta, noll, tre, fem, två, sju, nio, två, åtta, åtta, två, ett, två, nio, tre, noll, åtta, tre, fem, ett, fem, sju, fem, sex, fem, sex, fem, nio. Fyra, fyra, sju, fyra, ett, sju, åtta, åtta, fyra, tre, åtta, tre, åtta, ett, fem, sex, fem, ett, fyra, åtta, fyra, tre, fyra, två, två, nio, åtta, fem, åtta, sju, noll. Fyra, två, fyra. Jag kommer ihåg. Men så kan jag ta 4, 2, 4, 5, 2, så kan jag leta på det sånt, 5, 9 och sånt. Sen 2, 4, 3, 4, 6, 9, 3, 2, 9, 5, 2, 3, 2, 8, 2, 1, 8, 0, 3, 5, 0, 8, 3, 3, 3, 7, 2, 6, 2, 8, 3, 7, 9, 1, 8, 3, 0, 2, 1. Och sen, vad ska vi se? 6, 9, 1, 8, 3. 6181. Fem, fem, fyra, två, sju, ett, fem, sju, fyra, fyra, åtta, fyra,
465-778-420-134 329-982 594-566 884-558-176-179-02-180-4849-480 322-448-787 258-183-774-805 522-268 Sen ska vi hålla. Ja. 151-011 och sen 371-745 368-417 870-280-274 452-442 905-474-518 234-674-919-564-188-541 nej, 188 är rätt, så är det 551 och sen 244-421 337-783 521-423-865 979-95-988 203-287 085-109 338-386 829-906 571-994-64-929 290-257-427-686 038-850-511 032-68-544-5404 Okej. Ja, 191-849. Och sen 588-665 385-450-405-713 236-296 810-691 468-148-478-696-591-668-618-427-567-986 och sen, ska vi se. Oh, yeah.